Helt Lego Star Wars The Complete Saga. Förra så gjorde vi Jedi Battle. Och i detta avsnitt så ska vi göra Chapter 5, Gunship Cavalry. Okej. Okay. Så, nu är vi tillbaka med lite mer Star Wars. Episode 2, Attack of the Clones. Ja. Chapter 5, Gunship Cavalry. The Grand Army of the Republic has been called into action. Led by Mace Windu and Yoda, the new clone forces clash with the separatist droid armies on the planet Geonosis. Obi-Wan Kenobi and Anakin Skywalker engage with the enemy as they pursue Count Dooku in the Republic attack gunship. Aha. Okej. Okay. Ja, men jag vet vilken bana här. Alltså, jag vet inte, jag kan säga att det är min favoritbana direkt, men den är väl helt okej, antar jag. Jag vet inte, jag gillar inte riktigt de här banorna så mycket när det är så här, att man ska flyga små grejer eller sådär. Men nu är vi i alla fall en, vad är vi? Vi är en Republic Gunship. Nu fick jag ett mail. Och vi kan skjuta. Vi kan åka runt och sådär. Och vi kan tjäna cash helt enkelt. Och just det, vi kan så här. Om vi tar extra. Ska vi sätta på någonting här, va? Var det inte? Supersläp. Ja, det var inte. Jag vet inte om vi kommer behöva det, men... Lika bra att sätta på det, känner jag liksom. Det är väl nice. Okej, så man får inte åka när det är så här då, alltså. Ja. Nu är det bättre. Där också är ingen sån. Jag vet inte, jag tycker det är lite svårt att kontrollera de här grejerna. Jag vet inte. Det är väl... Det funkar väl antar jag. Det är inte helt broken, men... Det är nästan broken. jag vet inte. Det är väl okej antar jag. Just det, vi kan så. Nu har vi en bomb, tror jag. Hallå? Nu har vi en bomb med oss här, så nu får vi inte spränga den. Wow. Okej, det är en sån där. Vi får försöka att ta... Okej. Jag tror att min sån här kunde flyga, men det kunde den tydligen inte. Så här, kom igen, nu kör vi. Dö med. Oh, shit. Vi måste ju typ döda allting som vi kan... Oh, shit. Allt som vi kan döda här innan. Bara för att bomben ska stöta i någonting, liksom. Det vill vi inte. Shit, vad händer? Har den död? Klar mig. Nu tar vi en bomb igen. Där ja. Och så kör vi hårt. Hoppas på att vi klarar här nu. Nej, bomben lever. Okej, liksom. Shit. Okej, jag klarar mig. Alltså, jag hatar de här himla strålarna. Alltså. Tar väl en till bomb då. Så hoppas vi att vi klarar den nu. Borde vi göra. De är inte en helt nubiga typ. Nu kör vi. Okej. Då kör man bara in den här typ. Så ja. Då är en sönder. Är pengarna borta eller? Ja, typ. Nästan. Det är en till sån då. Som vi måste ta. Så det är bara att ta en till bomb liksom. Och spränga den andra sidan. Nu kör vi. Okej, nu kör vi. Och så. Nice. Okej. Så det gick ju bra. Så nu kan vi ta lite mer cash här. Ska vi spränga lite mer noobs. Spränga lite noobs, liksom. Det är nice. Okej. Förbi här. Hur går den ens igenom stenen, kan man undra. Vi har en bomb här. Vi tar inte den än. Jag vill ändå se vad som kommer först. Shit. Okej. Nu kör vi. Det gjorde ont. Dör med, så ja. Skit. Jag dör typ. Me die. Nice. Shit. Och här kan vi nog inte komma en rande. Måste nog köra free play för det här. Okej. Nu
kör vi förbi här snart. Nu kan vi köra förbi. Kan vi det? Nej, det kunde vi inte. Aj, skit. Ja, nail it. Skulle behöva de här. Okej, nu. Okej, så, nice. Kör då. Så ja. Okej, nu ska vi bara ta två bomber då igen. Aj. Okej. Man ser inte så mycket här. Tillstråle. Okej. Aj, skit. No. Nu tar vi en bomb då. Shit. Jag får inte köra. Okej. Nu kör vi. Alltså det där är sorgligt. Det är sorgligt. Shit. Jag vill ha min tusenlapp. Oh shit. Skit i den. Nu. Kom igen nu. Det var nära. Så ja. Timing, alltså timing. Okej, nu kör vi. Okej. Nej. Jag klarar mig. Nice. Eller va? Vad händer? Det är roligt. Nej, jag fick inga pengar. Skit. Så ja. Så det där är inte kul. Alltså, det är inte kul. Okej. Man ser typ ingenting när man åker ner här. Okej. Vi får gå väldigt sakta här så vi inte dör. Okej. Wow. Vad händer? Okej. Jag dog. Oh, shit. Okej. Okej. Nu borde vi klara. Jag har typ inga pengar kvar alls. Men det är typ det jag förväntar mig nästan. För man dör så himla lätt i det här spelet. Eller i alla fall i den här banan. Okej. Huh. Nice. Nu har vi lite cash igen. 2000. Skitmycket. Okej, nu är det lite cutscene. Och här har vi en stor boll som vi ska förstöra. Aj. Perfekt. Exakt vad jag vill ha. Så jag boys. Okej, nu ska vi bara roasta skiten i de här. Så vi ska roasta dem. Aj. Boom. Okej. Lite cash. Wow. Okej. Alltså, kan jag få döda den här eller? Dö, så. Tack. Aj. Okej. Du ska dö. Så ja. Nailigt. Väldigt många minikits här. Märker jag. Okej. Ska vi se här. Kom igen. Så ja. Wow. Okej, där förlorar jag 4000. Gött. Nej, jag vill ha den. Okej. Så ja. Dör med. Ni ska inte få leva. Så ja. Fick vi dem. Okej, så nu ska vi ta bomber här, där ja. Jag tror vi kan förstöra dem här nu. Ja, det hjälper lite. Det gör det. Så det är bara att förstöra dem nu, tror jag. Så kommer vi nog att få öppna upp de här blåa grejerna sen. Jag tror det är det som är grejen. För det är typ blåa sköldar runt de där grejerna i mitten där. Okej, jag fixar inte riktigt. Okej, nu kör vi. Nice. Okej. Så nu ser vi att det är lite grejer här. Om vi är så här. Så får vi, så är det en liten power-up. Och det betyder att vi kan typ inte dö. Så det är ganska bra. Okej, nu kör vi. Dö. Så ja. Nice. Här har vi lite mer grejer nu. Nice. Till power-up. Med cash. Och nu får vi cash alltså. Nu fyller vi upp banken alltså. Var är det där? Okej. Nej. Okej. Ska vi ta den här grejen. Så ja. Gött. Nice. Där med. Okej. Vad har vi bomben? Här är bomben. Wow. Nice. Okej. Missade. Okej. Nej, skit. Okej, det fixar det. Kan du köra den här? Nej! Sprängs. Så är bra. Bara bra. Okej. Sådär ja, nice.
Nu har vi det, alltså, nu har vi det. Nu är det bara en sån här kvar, tror jag. Huah! Kom igen. Så ja. Gött. Okej, ta den sista här nu. Så där, hörni. Nu klarar vi det. Fick True Jedi också, tror jag. Där är Count Dooku. Han åker iväg på sin lilla sån här moppe, typ. Nej, men det är typ en moppe i Jedi-världen. Ja, men det var den banan. Ja, ganska kort banan faktiskt. Men vi fick Republic Gunship. Ja, och så fick vi nog True Jedi i slutet här precis, tror jag. Ja, fick vi. Nice. Det är alltid gött. Och så lite studs då. Och lite minikits. 8 stycken. Ja, ganska bra. Två sådana Starbricks. Eller inte Starbricks, Goldbricks heter de. Okej, men då. I nästa avsnitt då. Då är det dags för den sista banan i episode 2. Vi ska se vad den heter nu. Eller snart. Kom igen. Okej. Så den banan vi ska göra i nästa avsnitt då. Det är den här. Chapter 6, Count Dooku. Så tack så mycket för att ni kollat. Och så ses vi i nästa avsnitt. Så ja. Hej då.